kommer in och Nordström på en bra start. Han hamnar på en tredjedaste just nu, men det är Nordström, han åker riktigt bet och så kommer Stefan Eriksson från ingenstans och hittar en lucka som egentligen inte fanns där. Jo, men det fanns ju att han tog sig förbi Eriksson uppe i ledningen för Daniel Svedberg som är på den andra plats. Nordström på en tredje plats då, som det ser ut just nu. Det blir en hård fight där i ledningen här nu för Eriksson Svedberg. Ja. Spännande hittills ut Nordström. Han kom på felplats av Erik Jakobsson på en fjärde plats. Femte plats av kontra 83 som är Jörgen Nilsson från Orus. Stefan Eriksson är i ledningen då före Daniel Svedberg. Svedberg Stefan Eriksson då, men det känns ju som att Svedberg lite sugen på att ta sig förbi Eriksson kanske. Ja, det är ju att det är fint ut där, så det är ju stor poäng inför A-finalen. Vi får se vad som händer. Han laddar på allt han orkar där bakom i alla fall. Stefan Eriksson håller undan än så länge. De ökar ganska stor lucka ner till Och det blir så att det blir Jörgen Nilsson som går in på tredje plats. Fjärde platsen blir Nordström då.